Men då, men Wix är med. Ja, det var Kramots. Han utmanar Tina. Spelar fram. Spelar fram. Femte. Nu kommer det igen efter. Han spelar fram. We'll be right back.
Svante. Ny frispark blir den där kontringen. Vi har aldrig sett det. Ja, då hade norrmannen fått ett fint läge. Det är Dante som håller i bollen. Och vi jagar. Rullar. Fabius som håller kvar när han förlorar bollen mot Dante. Dante kan ta sig förbi också. Vi finns inte nu. Så får det med Kudo Dante nu senare som får den här bollen. Dante tar han sen in emellan här. Det här gör han fräckt.